Här började jag med att rita ett koordinatsystem och sen skissa den här cirkeln då. Jag visste ju medelpunkten och jag visste radien och den här punkten då som man skulle undersöka om den ligger på cirkelns rand. Men det gör det ju inte, ser man ju att det funkar ju inte. Om man vill räkna så kan man ju kalla det för en algebraisk lösning och då skriver jag upp cirkelns ekvation. Den var ju förskjuten till vänster två steg, då blev det så ju. Och sen låg den ju på x-axeln och då blev det ju y2. Och radien var ju 3 så då blev det ju 9 där. Och sen sätter jag in då x2 och y1 i den här funktionen och då ska det ju bli 9 om det stämmer. Annars så ligger ju inte punkten på cirkeln. Och då gjorde jag det här och då fick jag 17 och det stämmer ju inte. Det är ju inte lika med 9. Och därför ligger ju inte den här punkten på cirkelns rand.